talmannen som sitter, och det är ju talmannen som är våran mötesordförande, så han fördelar ordet, och eller han eller hon. Huvudtalman så att säga, första talman, är ju Per Westerberg från Moderaterna. Och sen som första vice är det ju Susanne Eberstein från oss i Socialdemokraterna. Och då sitter de andra tre talmännen, de sitter där, vid de där tre små stolarna där. Och här precis rakt framför oss på podiet, där sitter sekreterarna. Så det sitter också en stenograf. Så att allt som sägs inne i kammaren... Jajamensan. Allt som sägs i kammaren stenograferas och skrivs protokoll. Så att det är ett protokoll där det är exakt vad jag har sagt. Men de har ju inspelning också, men de stenograferar och så skriver man ett protokoll om det. Så att de gör ett otroligt jobb. Och så är det genom den här dörren som kungen kommer när han ska öppna riksdagen. Då öppnar man här och så går han fram där och så går han runt och sätter sig. Och det brukar ju vara hela kungafamiljen när det är riksdagens öppnande en gång per år. Och då är det här. Ja, ja. Just det, när man står så här så ser den inte så stor ut faktiskt. Jag vet inte om det är den där. Ja, vi gör så här. Vi gör... Så går vi bara efter kanten och så går vi ut vid nästa dörr. Okej. Fantastiskt. Ser att det finns två tavlor. De tavlorna, de visar hur man röstar. Och här ser ni i bänken där man sitter. Så här sitter en moderat. Då röstar vi ja-knappen, nej-knappen eller avstår. Sen så kan man också begära votering när vi har vissa frågor. Då begär man votering. Har vi debatt så kan man instämma i det som den föregående säger. Eller man kan begära ordet när man sitter i sin här. Så att de här knapparna har vi att ta ställning till. Och vi använder ju oftast ja eller nej-knappen. Och vi som sitter i opposition trycker nästan alltid på nej. Ja. Vi är emot. Det är som regeringen. Ursäkta, de platserna som finns där uppe. Det är läktare. Så att där kan man sitta och lyssna på debatter. Okay. Och gäster eller så. Så jag kan komma hit? Ja, du kan komma hit och sitta och lyssna. På torsdagar klockan 2 är det alltid frågestund. Imorgon är statsministern här. Mm. Och då har statsministern frågestund. Så då får vi alla ledamöter sitta här och ställa frågor till statsministern. Och då är nästan läktaren alltid full med folk för att vara med och lyssna och sånt där. Och den där frågestunden brukar också sändas på TV. Okej. Där sitter regeringen. Längst ner på hörnet, längst ut med bänk, där brukar statsministern och Anders Borg sitta. Så där sitter. Men om man använder de här knapparna, då behöver... Om du är sjuk, då vill du anmäla. Ja, och är jag sjuk då, eller om det är någonting väldigt viktigt, att den här gången ska jag vara med veteranernas S-förening och jag ska träffa dem och dem. Så kan man begära någonting som heter kvittning. Och då får man kvittning på att... För då måste... När vi röstar här och voterar, då ska det stämma överens med det valresultat som var på valdagen. Det ska hela tiden det här ska spegla folkets röst, så att säga. Så att det följer vi allihopa. And where is speaker sit? The speaker? Ja. Yeah. Yeah. In the middle. Yes. Okej. Okay. Yeah. Talmannen. Ja, ja, ja. Ja. Så då ska vi se om vi kommer ut. Vilket år? Ja, 80 någonting. Jag hoppas att det är där. Och som ni ser så är det en fantastisk miljö här. Ja. Vi har också sådana här samtalsbord så vi brukar gå ut och sätta oss ibland när vi har någonting som vi vill diskutera och när vi diskuterar debatter eller känsliga politiska frågor eller så. Här brukar också media finnas och så.
på andra sidan nu då så har vi, dels har vi ju vattnet för att vi är ju på en liten holme bara, en liten ö. Och här på andra sidan är Rosenbad, det är regeringens hus. Och statsministerns hus var det ju här inne. Men är medeltidsmuseet under här eller varför? Nej, det är på andra sidan. Nej, det är på andra sidan. Men det är under också. Ja, just. Ja, just det. Nej, det ligger lite upp. Ja, precis. Ja, det är ju på andra sidan gatan. På andra sidan är det motsatt. Ja, från Göteborg. Ja, så är det. Ja, vad kul. Ja. Det är gången som är på gatan nedanför, som är ner mellan riksdagshusen. Nu blev det lite extra exklusivt för er bara för att vi kunde gå in i kammaren. Mm. Sådär. Ingen såg tror jag. Det var bra att få gå in där. Det här är en liten modell över hela riksdagen och sådär. Det här är ju Stockholms slott. Och det här är Rosenbad och det här lilla huset här bredvid är Sagerska palatset och det där är Utrikes. Och det här är riksdagens stora hus. Och det är här vi har varit nu. Och så är det den här grova, den är ju den som är kammaren där vi var inne. Och så vi åkte upp hissen här. Och bankhallen ligger ju precis rätt nedanför. Vi tittade ju upp på golvet där nere. Och så har vi gått, har vi gått över den här nu så att vi har precis kommit in i det här gamla huset som är byggt som riksdagens hus. Som heter riksdagens östra hus. Och det här är första kammaren och den är lite mindre som ni ser än andra kammaren. Så vi ska se om de kamrarna är lediga så vi kan titta in där. Och här är det också arbetsplatser, så här är det alltså alla utskott. I riksdagen har vi 16 utskott och de utskotten jobbar med just politiken. Bostadsfrågorna jobbar man med i civilutskottet. Transporter och tåg och sånt jobbar man med i trafik. Finanserna, ekonomi, jobbar med i finansutskottet. Så jag tänker att vi ska titta om finansutskottets rum, deras sessionssal eller deras sammanträdesrum är ledigt. Så ska vi gå in och titta på det. Jag har suttit i 2 mandatperioder i 8 år. Jag har suttit i finansutskottet och jätteintressant och jättespännande. Mycket ansvar och verkligen att vara mitt i alltihopa. Men idag sitter jag i kulturutskottet. Och trodde att jag inte skulle få lika mycket att göra i kulturutskottet. Men det blev nästan mer att göra i kulturutskottet. För kulturutskottet har en sån bredd i att ha kontakt med så många scenkonsten och teatrar och film och litteratur och konst och museer och allting sånt. Så men det är fantastiskt intressant. Så att det här är våra arbetsplatser så att säga. Där vi har utskottsarbete och med tjänstemän. Men här sen, i de här husen, så är det ju också riksdagens hus. Så det här är något som heter ledamotshuset. Och här finns det lite arbetsrum, det finns lägenheter eftersom vi får sova över när man blir sen. Huset som är avskuret här, men som ligger här, det är högsta domstolen. Ja, så den ligger där. Och det här är ett litet hus där vi har internationellt. Och det här huset, det är Cephalus. Det huset, där har alla socialdemokrater sitt arbetsrum. Mm. Och på arbetsrummet har vi en tv och ett skrivbord. Och ibland har man, om man får plats, en soffa eller några stolar. Men här är arbetsrummen. Så här sammanträder vi och träffas hela tiden. Och här har också Stefan Löfven, vår partiordförande, sitt arbetsrum. Så han finns också där. Och sen här så har vi bibliotek och lite annat. Och här är Moderaternas. Och i det här huset, som jag sa, där är det de små partierna som finns. Så att, då har vi kulvert där, så att vi ska gå ner i en kulvert sen och titta. Så att det är...
i finansutskottets sal, där är det verkligen här som man avgör landets framtid. För det, man säger att finansutskottet är riksdagens tyngsta utskott, eller finaste utskott eller så. Det beror på att det är finansutskottet som klubbar med klubban om statens budget. För det är vi som bestämmer liksom i riksdagen. Så att, och då går det till finansutskottet, så frågar han och han kommer med oss där. Då redovisar det och så får vi ställa frågor som sitter upp. Så då ser det ut och så går det till. Ja, det kanske är bara riksdagsbeslut. Ja. Det är utskottets referat som går i utskottet. Ja, han kommer inte. Borg kommer inte till utskottet och är med på det. Han är med på utskottet och presenterar ibland sina förslag. Och då säger vi till utskottets sida och säger nej, det är inte bra. Vi vill reservera oss mot det. Och så säger Borg, då får det att säga ja, men det här är bra. Det är på och så jobbar vi vidare med det. Vi har man liksom om det är så mycket och det är inte så mycket. Och utgångarna utgångarna skickar det till kammaren och till kammaren på stadion. Det är det kan vi vara topper till. Det här är en stora bankhallen. Min bankhallen, stora riksdagsentrén som är huvudentrén. Och den här huvudentrén, den används väldigt sällan, men den används när vi får statsbesök. Den används i riksdagens högtidliga öppnande. Då är det enda gången på året som jag som redan nu går in som fullfölja in här. Och annars om det är så att kungafamiljen kommer hit på några andra besök, så då kommer man att gå in den här. Om man har varit statsminister i Sverige så får man en byst efter sig. Och tidigare så var det så att då fanns det inga regler för hur länge man skulle ha varit statsminister eller så. Utan då fick man en byst. Men idag så finns det regler för att man måste sitta minst två mandatperioder tror jag det är, som man har. Ja, det känner jag. Okej. Sitta en liten stund. Det är andra kammaren, så här kan vi sitta. Har en bra förslag. På vad ni ska rösta. Vilket ärende? Ja, precis. På vilket ärende? Jo, det här är andra kammarsalen. Och det är den här kammaren då som de folkvalda satt. Så här inne har alla våra föregångare i socialdemokratin när det var riksdag. Så att ibland så brukar vi säga det att om de här väggarna kunde tala och berätta för oss vad som hände här inne i andra kammaren, för det är fantastiskt. Allting här inne är i sitt ursprung, så det såg precis ut så här på den tiden också. Det man har ändrat nu så har man ändrat talarstolen, man har bytt ut den för att förra slutade fungera med elektriciteten eller högtalaranläggning och så. Andra kammaren används ganska flitigt idag, dels till seminarier, dels också som ni ser så har man utordning för att man kan ha väldigt många, och det är ju så att vi har ibland sådana här KU-utfrågningar, konstitutionsutskottet som anmäler regeringens företrädare för att ha gjort fel. Då har konstitutionsutskottets utfrågningar, så då får de sitta här och svara på sina frågor ifrån KU. Sådana delar brukar kunna vara här. Och sen är det så att varje tisdag klockan 16:00 då samlas 112 socialdemokratiska riksdagsledamöter. För vi är 112 stycken ifrån hela landet. Och vi 112, då samlas vi här inne. Och så går vi igenom vilka frågor finns det på agendan.
Vilka frågor ska vi hantera nästa vecka? Vilka propositioner kommer regeringen med? Vad tycker vi om dem? Ska vi göra egen motion på de propositionerna? Ska vi göra någonting annat? Ska vi göra utspel och så? Och varje tisdag då så är Stefan Löfven, vår ordförande, med. Så då brukar han dra det aktuella politiska läget och berätta lite grann om hur han ser på frågor och vad som har hänt för honom senaste veckan. Och sen är det demokratiska i riksdagsgruppen. Alltså att vi litar på varandra, vi går igenom, vi ställer frågor, vi har synpunkter. Och när vi går ut härifrån, det kan ta, ibland tar det bara en timme, ibland tar det två. Vi brukar försöka begränsa oss till två timmar. Men ibland klarar vi inte alls det, så ibland tar det fem timmar. Vi går in här klockan fyra och går inte ut här förrän klockan nio. Och då är vi ganska möra allihopa. Och då har vi omröstningar. I alla punkter? Ja, då får man deklarera som han gjorde då, att säga så här, jag kommer inte att rösta med Socialdemokraterna i det här. Och då måste alltså gruppen ta ställning i, behöver han rösta allt eller ska han flytta sig ut eller ska, liksom så här. Så att det är just det demokratiska, att när vi går ut härifrån, då är vi överens om vad vi tycker. Och så hoppas vi att ingen går till media och läcker och så här. Och just nu har vi ganska bra stämning, väldigt härlig go. Igår hade vi ett fantastiskt möte här inne, tycker jag. Väldigt bra, och vi har presenterat en bra punkt. Och det här är ett annat sammanträdesrum, men här ser ni att här är det ljusare och lulligare och så. För det är bara finansutskottet som har ett bibliotek. Övriga sammanträdesrum ser ut ungefär så här. Att det är i det här gröna och att det är vackert och mycket luftigare och mycket ljusare. Mycket lättare att hålla sig vaken på långa möten. Inte så mycket fina takmålningar. Nej, det är det inte. Men det är mycket guld. Nu ska vi gå till sammanbindningsbanan. Här är det vackert. Sammanbindningsbanan heter det. Sammanbindning. Kan du gissa varför? Det är ett konstigt ord, ja, sammanbindning. Man binder samman något. Sammanbindning. Och då binder man samman någonting. Och man binder samman andra kammaren i första kammaren. Så när man hade sessioner, att man hade möten förut, så gick andra kammaren i första kammaren ut här i sammanbindningsbanan. Och så träffas man och diskuterar man politik och så bestämmer man. Här är det dags att du utbildar och man försöker komma där. Och idag använder sammanbindningsbanan. Första kvinnan, Ingen Sjöelsson. Är det här? Ja, hon finns här. Och här är det Björn von Sydow, som har våra talman. Han sitter kvar i riksdagen. Och han valde konstnär Peter Dahl, som är ganska känd. Han målade av honom. Jag har lyssnat till Peter Dahl och hur han tänkte. Men före Björn så var det ju Birgitta Dahl som har talat. Precis. Och hon är från Uppsala. Ja, hon är från Uppsala. Och en fantastisk målning av Birgitta.
utskottet och utrikesutskottets sessionssaler, de är låsta. Så där kommer inte ens jag in, för jag har ingen behörighet till deras utskott. Och det beror på att de har statshemligheter i försvars- och i utrikesutskottet som ingen annan tar reda på. Så de har hemliga dokument och sånt. Så därför så är de dörrarna alltid låsta. Så här inne är Olof Palme. Det är Olof Palme. Det är vår mest populära byst. Så alla internationella besök vi har, de vill nästan alltid fotograferas tillsammans med Palme. Så jag tycker det är så mysigt med den här luggen. Med luggen. Ja. Kanske någon av er har sett filmen. Ja. En väldigt sympatisk man. Ska vi fotografera er? Ja, okej. Okay, okay. Ja. Eller ska vi ta? Ja. Han smilar lite grann och säger: huka er gubbar i bänkarna, för nu laddar han om. Eller han skojade på någon TV. Ibland glömmer jag bort vilken fin miljö jag rör mig i. Man glömmer bort att det är så fint som det är här. Om det är någon mer som... Jag brukar försöka
Hon är svårflörtad att få. För länge, länge sedan så var det så att vi hade de fyra stånden. Präster, man började fel, adel, borgare, präster, bönder. Och de fyra stånden hade också sina fyra talmän. Och det här är deras talmän som är avporträtterade och uppsatta här för just borgare, präster, adel och bönderna. Och jag brukar alltid när jag har klasser, jag brukar ha rundvandringar med skolklasser, så brukar jag alltid fråga om de ser någon likhet mellan de här fyra. Kan ni se det? Det var väl den... Alltså det fanns vissa svåra saker när man kom hit i riksdagen som ny ledamot. Någonting som jag verkligen slogs av sådär, det var ju svårigheten att hitta. Så då gömde jag en karta i väskan som jag alltid hade med mig. Och så försökte jag lista ut vad jag är nu och sånt där, och jag ska tala om det. Jag har gått vilse så att jag inte riktigt har vetat hur jag har varit någonstans. Och så, men jag har försökt med kartan och sådär. Så att till sist så lär man sig vart efter utan att behöva fråga. Så det tycker jag var besvärligt. Det andra som jag tyckte var väldigt besvärligt var posten. Och det är att vi får så omycket. Att vi får en paket varje dag. Och är man då inte här med dag, eller som idag, har jag inte varit på mitt kontor på hela dagen. Utan jag bara skämtar. Och då låg det kvar en paket än igår. Precis. För som ni vet så ligger riksdagshuset, alltså riksdagen ligger på en ö. En egen ö. Som heter Helgeandsholmen. Så att hela riksdagen är en egen ö. Och det är vatten, Helgeandsholmen. Och det är vatten runt omkring. Och precis här där vi är nu, där möts sött och salt vatten. Så härifrån kommer Mälaren sitt söta vatten och rinner ut i havet som är där. Med det salta vattnet. Så precis här, hej hej. Hej, hej! Så precis här är det mötet som är. Så. Och den här delen av riksdagen, den kallas Rännarbanan. Kan ni gissa varför? Vi sprang ur väg till sina voteringar. Ja. Man gör det fortfarande. Nästan, ja, alla ledamöter har sitt arbetsrum efter den här rännarbanan. Och varje votering som ska vara, så 6 minuter innan man ska trycka på knappen, så ringer det brandlarm, en klocka som låter som ett brandlarm. Så här, whoop, whoop, så här riktiga ringsignaler. Så, och då vet man, nu har jag 6 minuter på mig att ta mig till kammaren, och då ska jag sitta på min plats i kammaren och vara beredd att trycka på knappen. Och 6 minuter går ofantligt fort, för att när vi är borta på vårt arbetsrum, när jag sitter på mitt arbetsrum i Cetalunds där, då tar det precis 6 minuter. Och någon gång så har jag pratat i telefon med någon som jag inte riktigt har kunnat, utan jag har sagt att nu måste jag sluta för att nu måste jag rusa på voteringen. Och tar det bara en halv minut eller en minut extra, då är det här krisen börjar uppstå. Så, och här har vi den här modellen som vi hade av trehusen där uppe. Här kan vi se den på väggen, hur det har varit. Och vi står alltså precis vid den här lilla röda pricken där. Och när ni kom, så kom ni och så gick ni här, tror jag. Och så gick ni över Riksbron. Och så gick ni in här till den stora huvudentrén, så gick ni in där. Och sen åkte vi upp och så har vi gått runt och så har vi gått in i kammaren här och så har vi gått där och så har vi gått där. Och här såg vi och tittade på den här modellen som är lika här. Och sen så gick vi in hit, här var finansutskottets rum. Så gick vi till andra kammaren och så gick vi sammanbildningsbanan bort hit och så gick vi in i första kammaren. Och här har du museet, det är utanför där alltså. Och sen så gick vi tillbaka och så gick vi den
den där vägen. Här var kvinnorummet och så gick vi över och så tittade vi på de där de fyra talmännen där. Och så åkte vi hissen ner och så har vi gått här i rännarbanan hit. Och sen så ser vi här nu hur man kan fortsätta. Så går man här den där gången, då kommer man till Moderaternas hus. Och går man här och tar hissarna upp här så kommer man till Folkpartiet, Miljöpartiet och Centerpartiet och Kristdemokraterna och några Vänsterpartiet också. Och fortsätter man då dit där vi är, så är det här Socialdemokraternas hus. Och det är därför det tar lite extra, så det tar de här 6 minuterna för oss att ta sig hela vägen. För att vi är längst bort. Och här finns det också en avdelning med Vänsterpartiet. Och sen är det här det som är biblioteket och lite annat. Här ser ni att det är en blå rund balja. Och det är ett litet bad som vi har där. Det utnyttjas inte speciellt ofta. Det är en liten rund bassäng. Men man kan simma runt så blir det några armtag i alla fall. Och sen har vi ett gym också så att vi kan hålla igång och hålla oss friska. Så att det här är det som är hela riksdagen och det. Vi har gått igenom nästan allting. Och idag så har vi gjort det var väldigt trevligt och det har varit mycket prat från min sida, men det var också mycket möjlighet för er att ställa frågor och så. Men däremot så hinner vi inte, för att annars så skulle vi kunna gå till Cephalus nu och titta lite grann på mitt arbetsrum. Men det ser ut som ett vanligt kontorsrum, så att det är inget speciellt alls. Utan det som är, det är att på varje kontorsrum så finns det en TV. Och den TVn, den slår på sig automatiskt. För när varje debatt börjar i kammaren, då behöver jag inte vara där. Men då så släpper TVn på sig själv och så går den med debatten på min TV. Så att är jag på mitt arbetsrum så kan jag följa debatten där och se vad som sägs och så här. Och följa det. Men oftast är det så att jag kan lita på mina partikamrater. När de har en debatt i trafikutskottet till exempel, då ska de diskutera järnvägsfrågor i trafikutskottet. Då behöver inte jag vara i kammaren, utan då kan jag sitta på mitt arbetsrum, jobba med posthögen och med mina frågor. Och samtidigt lyssna och se vad som sägs i debatten om järnvägen. Men har jag någon fråga som jag känner att men den här debatten vill jag vara med i, då kan jag gå till trafikutskottet, för då sitter ju alla mina partikamrater från trafikutskottet där. Då kan jag gå dit. Här har vi det. Ja, bara det känner jag. Tack snälla. Vi har vår standard här. Vi ska göra det ikväll, men det blir aldrig gjort. Vi ska gå och prata med dem. तो रहेगा आप लोग एक्टिव पॉलिटिक्स में भाग लीजिए, तो ये सोशल डेमोक्रेट टाइम है, क्वेश्चन लिखिए, ये जो पूछना है उसमें काम करेंगे। तो इससे ज़्यादा और कोई क्या कह सकता है? चलो भाई चलो कंट्रा आप में चलें लगी अभी हमारा रेडिसन काम आया ना मैप भी दे दिया सब कर दिया जाओ पहचान गया होगा